Välkommen tillbaka till Fantasy-tuben. Det är dags för omgångens rekar inför Allsvenskan omgång 18. Och jag kommer att gå igenom spelare i målvakter, ja, backar, mittfält, anfallare, alltså alla spelkategorier. Och berätta lite varför jag tycker de är bra, berätta varför jag tycker de är bra alternativ och så vidare. Och om du gillar sånt här material är det bara att gilla, det är bara att prenumerera. Så tacksam för alla som gillar och prenumerera. Kanske till och med tipsa någon kompis om sidan, eller ja, kanalen, om det är så att ni tycker att den är värd det. Så gilla! Prenumerera så hoppar vi in och snackar lite fantasy. Och om vi börjar med att kika lite längst bak som vanligt så har vi målvakter. Vi ser också att det är en blank nu omgång 18. Så jag kommer inte ha några Häcken eller Djurgårdsspelare i rekan nu. Det kommer vara fullt av dem nästa vecka. Men det beror ju på att de blankar nu så det är inte läge att ta in en stål eller något sånt där. För att de kommer helt enkelt inte blanka om det inte är så att du tar in dem på ett frikort. Och sen behåller de på bänken nu och spelar dem sen där de har hyfsat schema. Även om Djurgården har ganska intensivt schema med Europa också. 22an är också en dubbel där Hammarby och Djurgården kommer spela... Häcken och Djurgården kommer spela dubbelt. Eventuellt så blir det även Malmö och... Elfsborg, beroende på vilka som tar sig till Europa League och de som de möter givetvis då. Men om vi kikar på rekarna i alla fall så har vi Mitom Nilsson. Jag tycker tåget har gått lite, men är det så att du vill ha någon kortsiktigt och ha en målvakt som kan fylla in lite i omgång 19 när det är borta mot Malmö, så är Mitom Nilsson en bra alternativ för ett VSK som har ganska svårt att göra mål. Jag tycker Oliver Hahn också ser bra ut. Helt okej matcher, framförallt de två kommande, och sen siktar ju många av oss på att dra ett frikort antingen 20 eller ännu fler i 21 inför dubben i 22. Så han är också ett bra alternativ tycker jag, prisvärd, även om han gått upp till 5,6 miljoner nu. Och apropå att vara prisvärd så tycker jag fortsatt att Sirius har ett jättefint schema och Tonander är ett bra alternativ mot Kalmar och Göteborg. Visserligen Djurgården sen, men sen är det VSK och BP, så absolut en spelare som jag tycker ni ska hålla ögonen på och en spelare som du kanske kan rotera med en annan målvakt också just i omgång 20 om det inte är så att du redan då drar ditt frikort. Kikar vi vidare lite så ser vi att vi har backar här och Jegbe, jag tycker att han är bra även om han kanske har minskat lite på defensiva bonus. Jag tror att han kommer shape upp de siffrorna lite de kommande omgångarna mot Gais, Mjällby, Göteborg, BP och HBK. Har ett offensivt hot också som vi har sett hittills. Elfsborg, det är ju lite rörigt, man skulle gärna vilja ta in i offensiven, men eftersom backarna kan vara ganska offensiva så tycker jag Jegbe för 6,1 miljoner är ett bra alternativ. Jag tycker att Hult, om du har möjlighet att gå upp till Hult lite dyrare då, så tycker jag han är ett ännu bättre alternativ. Går vi däremot ner lite så har vi Skoglund och Rösler, och om vi börjar med Skoglund så är det Värnamo och Sirius, sen är det tre stycken tuffa matcher, men som sagt då kanske många av oss drar bort frikort. Så Bayern har fortsatt ett bra schema och jag tycker att Skoglund är prisvärd. Han skulle ju kunna med lite tur haft en assist även förra matchen, precis som matchen innan. Alldeles sist har vi Rösler och jag kommer reka en del Malmö-spelare och det är en liten asterisk på dem, och det beror ju på att vi får startelven och de är lite osäkra på sin startplats. Så det här är spelare som jag tycker är bra alternativ om de startar i omgång 18 mot Halmstad BK. Och vi ser ju det är tre stycken fina matcher och sen siktar vi många av oss på att ta in. Och om det är så att Rösler får starten, kanske Malmö spelar med en trebackslinje för att shape upp defensiven lite och spela lite mer kompakt och energibesparande med tanke på att det är Europa nu, så tycker jag Rösler är ett jättebra alternativ. Och är det så att han startar mot Halmstad BK, jättebra. Är det så att han får bänk Norrköping Kalmar, då får vi reda på det eftersom vi får startelvorna. Vi hoppar fram lite till mittfältet och vi får ju reka Jocke Persson. Det var nära att jag tog Jocke Persson och Jakobsen istället för Vasic och Valta. Men nu blev det Vasic och Valta och jag tappade väl en 7-8 poäng på det. Men ändå nöjd överlag med bytena. Men Persson ser het ut. Han har Kalmar, Göteborg, Djurgården, VSK, BP. Det är ju Sirius schema som sagt. Så bra alternativ överlag och bra alternativ att ta in för 7,2 miljoner. Jag tycker också Modesto, med den lilla risken att Modesto kanske försvinner eller blir såld, fortsätter värd att ta in, framförallt eftersom de möter Mjällby nu. Mjällby som har sålt Rösler, som har sålt Stål, två stycken karaktärsspelare i försvaret och dessutom så är de eventuellt har Pettersson skadad. Så jag tror att det kommer bli mål för AIK och jag tror att Modesto kommer att vara involverad i det just nu kortsiktigt. Sen är det Djurgården, men det är klart. Gnaget brukar ju ha lätt för Djurgården. Avslutningsvis som sagt Bolin, Malmö-spelare, jättefint. Är det så att vi får starten 5,5 så är det ju möjligt att bänka honom också. Men får han start mot Halmstad BK så tycker jag att det är ett riktigt bra alternativ och jag överväger själv att ta in honom. Hoppar vi alla längst fram i anfallet så ser vi att vi har Boda, 6,4 miljoner där. Fint schema för VSK, de har ju svårt att göra mål, men Boda, även om man inte gjorde mål sist, nu har jag gjort mål två matcherna innan, så jag tycker att han är fortsatt bra alternativ och riktigt fina matcher mot Norrköping. Borta Kalmar hemma, HBK borta, Sirius hemma och Gais hemma.
Pitta som sagt också bra alternativ för alla orsaker som jag precis har sagt med Modesto. Framförallt är det Mjällby nu som har problem med sin backlinje som håller väldigt lite nollor i år. Så för en offensiv spelare är det en bra match. Djurgården kanske inte är riktigt lika bra. Jag tror inte det blir någon målkalas även om Gnaget kanske vinner den matchen. Sen är det BP och Värnamo, två stycken fina matcher. Sen siktar väl många på att dra frikortet där någonstans ändå. Och Botheim, vissa kanske tycker att jag skulle ha Intelin eller någon annan Malmö-spelare. Men jag tycker Botheim, nu när det kommer till en match på bortaplan så tror jag ändå att Boten kan få chansen, men som sagt, vi får starta även så avvaktar det. Så även om han ju inte gjorde det jättebra i Europa så känns det kanske som att det är Tillins tur att få vila lite. Om man bara får gissa. Så vi får starta även, jag tycker HBK, Norrköping, Kalmar, tre stycken fina matcher. Sen är det frikort precis som vi har sagt tidigare. Så det var lite korta rekar. Hoppas du gillar det. Är det så att du gillar det så visa det jättegärna. Eller vill du bara vara lite sommargenerös så tryck på gilla-knappen. Tryck på prenumerera-knappen. Vi är ju snart på 2100 prenumeranter och vi jobbar ju på att nå 2222 prenumeranter innan allsvenskan är slut. Så vill du vara med på den resan så sprid kanalen. Tipsa dina polare. Tryck på gilla-knappen. Tryck på prenumerera-knappen. Så säger jag som jag brukar att fantasy inte är meningen med livet.